Hallå, hallå och välkommen till Prestige 4 med Livesnack. Jag heter German Scientist och jag tänker inte sjunga längre. För att det kanske skulle vara lite irriterande. Det har ju varit Double XP den här helgen och då flyger jag igenom alla levlar och kan jag ta Prestige här igen. Barracks, Prestige Mode 4 blir det och då äntrar vi. Kaboom! Nu ska vi ta en extra Creative Class slott. Sådär, och så kör vi väl en match helt enkelt. Tror att det blir... Ja, de har kvar. Det är fortfarande Double XP alltså. Det är ju trevligt. Kill Confirmed kan jag köra här i början. Ska vi se... Som vanligt, hur långt jag kan komma på... Hur många levelar jag kommer levela upp på en match. Och... Joina en match som är redo så som är igång, som jag verkar göra nu. Nej. Det har varit något fel där. Joina en match som är igång, då får jag helt enkelt köra en till efter det kanske. För att jag vill ju inte göra en jättekort video. Utan jag vill ha lite så här lagom en match 10 minuter ungefär. 43 potentiella matcher, kom igen nu då. Vad kommer vi in i nu? Standoff. Jag gillar den banan och det är kill confirmed. Ja, det var ju det jag sökte efter. Det är klart. Då kör vi! Scorpion med Rapid Fire och Ghost och allt sånt där. Ska vi se. Oj! Där är han. Okej, ta tagsen. Laddar om här. Se om det är någon där. Kast! Jaha, jag trodde det var. Trodde jag att det var... Är det någon här uppe eller? Åh! Oh. Tags. Kill confirmed. Någon där, någon där. Verkar vara rätt lugnt. Och... Ingenting där just nu. Åh nej, han är uppe. Han måste vara uppe. Då gör vi så här. Haha! Jag smartade han lite. Right, så den här har scavenger också. Jag bara... Kör ju igenom och får... Nej! Ah, det där var ju helt värdelöst. Alright. Nej, men jag kör ju igenom de här första klasserna, C-klasserna. Så att jag... Brukar inte... Jag har ingen riktig koll på vad... Vad det är för... Någonting... De har. För perks och sånt där. Alright, så får man ta det lite lugnt här. Vem står där kan jag bara fråga. Prova så. Nej, det gav inte så mycket. Jag går gärna ut efter mig. Ah, suck. Ah, ja, men jag fick ju en hel del tags där. 15-12. Det är rätt jämnt ändå. Jag vet inte vad mitt lag gör. De kanske är lite sämre här. Sånt är livet. All right. Ska se här. Kolla. Ah, shit, det kom fan. Precis innan prestigen här så fick jag mitt 100:e headshot med min... vad heter det? Med vektorn. Jag tycker den är rätt bra faktiskt. Och nu fick jag alltså 100 headshots nu när jag väl låser upp den här. Ah! Herregud, visste inte att han gick in dit. Right. Vi ska se om det går... 10-4. Går rätt bra känns det som, för det var en första match man har inte det man, allt man vill ha. Så. Får inga jättehöga scorestreaks än så länge, men... Vad kan man förvänta sig? Ja, oh, nej! Suck! Ja, råkar klia på näsan så råkar jag stöta till micken. Jag hoppas att det inte låter allt för jobbigt för er. Ska se här om det är någon här inne. Där. Ingen där. Och runt här kanske. Nej. Nu har vi flippat så på spansen här igen. Upp där! Yep. Kill confirmed.
den och så vet de att man kommer här. Nej! Sikta lite, lite för långt till höger och långt ner då. Får se, nu verkar det som de... All right, de är vid traktorn. Aj. Nej! Ah, jag tryckte men han inte riktigt registreras. Hade ju säkert dött ändå för att han började ju skjuta. Okej, okay, då fick han upp. Det är bra. Väldigt, det är rätt udda match känns det som. Jag vet inte varför men det är... Måste ju ta den där taggen också, fan. Oj, oj, oj. Det började bra. Sen har det börjat gå lite sämre här. Jag får ta, kanske byta taktik här. Hoppa han ner där. Prova en sån. Haha! Men hela laget kommer här nu verkar som. Kill confirmed. Fast bara inte de spanar. Spanar där vid macken tänkte jag säga. All right, nu fick jag UAV, plockar upp hans shotgun, kanske springer runt, kan man springa. Nu kommer de här. Wow. Nu fick jag jävligt mycket assist här, okej. Okay. Nej, han dog. Ah, så slutar den precis när jag kommer. Ah, nej, han stod där! Fan, lite för långsam reflex där. Har ni reflexer på er när ni går ut nu? Det är viktigt. Det är mörkt. Konstig... Oh! Fan, nu vet de ju att jag är här. Okej, okay, uppe. Såg ut som det var en bakom mig också. Kanske bara inbilla mig. Macken. Där var den. Bra. Oh. De här. Eller är de här? Right in. Är han uppe igen? Oh! Det lät som en shotgun det gör det med. Ah, ja, skitsamma. Mm, antagligen så låter de så. Som shotguns. Prova ta en liten sniper. Jäklar, tags. Vi måste ta tagsen. Bra jobbat, teammates. Det är ju sånt här som är så viktigt i... Håll i! Nej, oh, oh. Jag trodde att det var en där på höger, till höger om traktorn. Det var det inte, men... Bra. Här är en bra line of sight som... Kan vara bra att lära sig. Oh. Oh, double! Kom igen! Tags, ge mig alla tags ni har! Kill confirmed. Kill confirmed. All right, sen fick jag en lightning strike också. Tar vi den på macken här. Där och där. Ja, nu fick ju... Nej, han... Såja! All right, 70... Det är till 100, va? Kill confirmed. Dragonfire ready for deployment. Kill confirmed. Oh. Nej! Nej! Åh, oh, nej. Jag trodde jag hade C4 kvar. Nej, skitsamma. Se, fan. Är det fler som kommer? Kill confirmed. Verkar inte så just nu. Såja. Spana fler här. Kill confirmed. Eller? Är de inte det? Verkar rätt lugnt. Här, springa runt lite. Söka reda på dem. Se. Såja. Right, ny UAV här då. UAV awaiting orders. Oj, bakom mig. UAV där. Såja. Nu är de här också. Ta väl en Dragonfire bara för skojs skull och avsluta den. Här med det. Loadstar Dragonfire. Nu är de här borta. Och se om jag hinner ens. De är... Dragonfire är rätt kul. Problemet är att de blir nedskjuten så lätt. Dragonfire kill.
Lodestarna är här också. Macken tror jag de spanar på nu. Se. Verkar ju vara... Vad är det som låter sådär? Ja, den har en timer här också, eller? Jag har inte kört den så mycket bara. Jag ska se om man kan få. Ah, synd. Han kunde inte rädda min teammate där. Vart kan de tänkas? Nu verkar de vara här borta vid A. Där står jag. Ta mina tags. Mina och mina. Där försvann den. All right. Tre tags till. Ta dem när jag dödade så vinner vi nu. Kom igen. Åh, sista nu då. Kill confirmed. Ah, det var fint. 33-11 med 30 confirms och 2 denies. Det var inte dåligt. Hur lång är videon, ska se här. 11 minuter. Jag joinade matchen, men jag tror den hade väl ganska nyligen börjat. Så att det här får bli en räcka. Det var jäkligt kul. En bra första match. Vad kom jag till för level? 10. Så alltså XP för att komma till 5 normalt då. Och med dubbel XP så blir det då 10. Trevligt. Är jäkligt bra. Se allt jag låst upp. Åh! Det är underbart. Som ni kanske har märkt så kommer det lite fler videos nu. Och det är trevligt. Jag kommer tillbaka in i Black Ops 2. Det är jäkligt kul. Så är det med det. Vi hörs. Ciao!